D'ailleurs, attention à ce départ du 70e Prix d'Amérique. Voilà, c'est Prix d'Amérique 1990. Hur var det att referera på plats? För mig var det en stor upplevelse. Dels är det ju ett av världens största travlopp. Frågar du fransmännen är det största. Och dels var det väldigt tidigt, för min del var 1990. Och det är historiskt också eftersom Orasi vann blev historisk som att ha vunnit Prix d'Amérique 4 gånger. Så det var väldigt stort att få ersätta Lasse King som var fallet då. Men han var ändå viktig för mig. Därför att förutsättningen är att du ser väldigt dåligt. I alla fall var det så då. Faktiskt nästan ingenting. Ja, det är ju inte som en liten hockeyrink utan det är ju ett tempel som vi kallar det. Hur refererar man, radiorefererar man Prix d'Amérique? Alltså då var det dessutom så att det fanns ingen monitor. Utan du hade att titta på den stora skärmen på banan. Problemet var att solen lyste rakt in där så du såg ingenting av den heller. Så att det var nästan omöjligt. Men Lasse King satt i studion i Stockholm och hade uppe direkt bilderna. Och kunde i lurarna hos mig hela tiden säga hur tv-sändningen såg. De låg ju nämligen med närbilder. Så på det sättet blev det faktiskt ett mer än dugligt referat skulle jag påstå. Du kunde egentligen ha suttit hemma i Stockholm alltså? Jag vill helst inte svara ja på den frågan. Jag hade inte då kunnat ge de här kryddiga här inramningsbilderna över stämning och atmosfär. Hur häftig var upplevelsen som helhet? Det är fortfarande som jag rankar ett av de godaste travögonblicken skulle jag påstå. Men det är klart att när du fått uppleva det själv och varit på plats och det var ett historiskt ögonblick också. Nu var det inte en svensk seger, men det var ändå ganska bra tryck på Vincennes.